Hej och välkomna till det här webbinariet om matsvinn och matsvinnsforskning. Jag heter Sara Uddemar och jobbar på Landsbygdsnätverkets kansli. Och jag kommer vara er programledare idag. Vi har många intressanta föreläsare med oss. Vi har representanter från tre forskningsfinansiärer. Vinnova, Formas och Mistra. Och de ska presentera den forskning om matsvinn som pågår just nu och som är på gång framöver. Senare ska vi också få se några korta filmer som forskare från SLU, Chalmers, KTH och Uppsala universitet har skickat in. Och vi kommer hålla på till klockan 11:15 ungefär. Det här avsnittet spelas in och du hittar det senare idag på vår webb. landsbygdsnätverket.se/webbinarium. Föreläsarnas presentationer kommer du kunna ladda ner efteråt. För dig som sitter med läsplatta eller mobil så är det bäst att använda Adobe Connects app för att följa webbinariet. Om du sitter vid en dator så är det bra om du har fast internetuppkoppling. Och skulle någonting krångla längs vägen så är det bäst att gå ur programmet och sen komma tillbaka in igen. Vi har en chatt som ni ser ligger här precis intill. Där vill vi att ni ställer frågor till föreläsarna under hela föreläsningen. Och passa på nu när vi har alla samlade. Vår chattmoderator kommer att samla in alla frågor så att vi inte missar någon fråga. Innan vi sätter igång vill jag veta lite mer om er. Jag ser att ni är många som tittar och jag vill att ni i rutan till höger här klickar in vilken organisation som ni representerar. Alternativen är alltså myndighet, finansiär, forskning, branschorganisation, livsmedelsföretag eller annat. Och medan ni svarar på det så ska jag välkomna Ingela Hiltula in i webbinariet. Hej Ingela! Hej! Hej Sara! Hej. Jag heter Ingela Hiltula och jobbar på Naturvårdsverket. Mycket av arbetet kring matsvinn gör vi ju tillsammans, flera myndigheter. Då representerar Naturvårdsverket, sen är ju också Livsmedelsverket och Jordbruksverket väldigt involverade i det här. Så att jag ska inleda lite grann sen, men gör det uppbackad av Jordbruksverket och Livsmedelsverket också. Jättebra. Och du kan få berätta lite vad vi har för syfte med det här webbinariet. Tanken är ju här att vi ska försöka tussa ihop och erbjuda ett mötesplats för forskningsfinansiärer, forskare och andra aktörer. För vi ser ju att det här med matsvinn berör många och att många behöver engagera sig. Så att med det här mötet så tänker vi att vi ska identifiera kunskapsluckor inom området tillsammans. Jättebra sammanfattning där Ingela. Jag ser att ni som tittar har hunnit fylla i lite vilka organisationer ni kommer ifrån. Ska vi se lite över fördelningen här. Vi har ganska många som har valt annat. Vet vi inte riktigt vad det innebär tyvärr. Vi har många från myndigheter och så har vi en del från forskningssidan också. Och så några livsmedelsföretag. Mm. Är det något du reagerar på här, Ingela? Ja, att vi inte har någon där på finansiärer, men vi vet ju du och jag att de finns i bakgrunden. Så att de är här fast de inte har klickat i. Så att det känns bra ändå. Ja, jättebra. Då tycker jag att vi kör igång med själva webbinariet. Och Ingela, du ska börja med att berätta om den här handlingsplanen för minskat matsvinn. Om du känner dig redo så tycker jag att vi kör igång. Det tycker jag att vi gör. Ska få några bilder att hänga upp min tillvaro på också. Och mycket av det här är säkert sånt som ni som deltar här vet. Men jag tänkte bara att vi ungefär ska landa i någon gemensam bild av vad vi pratar om här idag. Och siffror visar att ungefär en tredjedel av den mat som produceras globalt inte hamnar där den är tänkt för.
Och om man tittar på det i stort så skulle det nästan kunna innebära att 3 miljarder människor till skulle kunna få mat om vi lyckades minska matsvinnet. Och matsvinn orsakar ju en hel del miljöpåverkan, och om vi bara tittar på växthusgaser så kan man kan ju räkna lite, men utifrån de här siffrorna som vi har här så skulle matsvinnet vara den tredje största utsläpparen om det var ett eget land. Så det är ju ganska omfattande klimatutsläpp från matsvinn. Och det som gör att vi säger att många behöver göra mer, det är ju för att matsvinn uppstår i hela livsmedelskedjan. Det är ju i alla led som det finns svinn. Och det är ju också så att de här olika leden i kedjan påverkar varandra. Att man kan göra saker i ena ledet som sen leder till svinn i nästa led. Både före och efter. Så det är liksom en systemfråga, verkligen det här. Det finns ju de här Agenda 2030-målen för hållbar utveckling. Och där finns det ett mål just om matsvinn. Och det säger att vi ska halvera det globala matsvinnet per person i butik och konsumentled. Och sen ska vi minska längs hela svinnet i hela kedjan. Och de här målen, de hänger ju också väldigt nära ihop med, eller tvärtom kanske, att den nationella livsmedelsstrategin och de nationella miljömålen stödjer ju Agenda 2030-målet. Som jag sa då, så gör vi det här tillsammans. Tre myndigheter, Livsmedelsverket, Jordbruksverket och Naturvårdsverket. Vi har haft ett regeringsuppdrag som Livsmedelsverket har varit ansvarig för. Eller rätt sagt, vi har ett regeringsuppdrag. Och där vi jobbar med att minska matsvinnet. Och vi pratar förstås också om hela livsmedelskedjan. Och vi har tagit fram en handlingsplan för det här långsiktiga arbetet. Och vi har ju inte gjort det på egen hand, utan det är ju förstås i väldigt nära samarbete med branschens aktörer. Och vi förstås tänker också Agenda 2030 och hållbar konsumtion och produktion och cirkulär ekonomi. Och vi vet ju också att det redan görs väldigt mycket jobb inom branschen, och även i konsumentled så sker det ganska mycket. Så det ska vi förstås vara medvetna om, och det vet vi också. I vår handlingsplan har vi tagit fram 42 konkreta åtgärder som ska hjälpa till och bidra här. Och vi jobbar ju kontinuerligt med den här planen och tar tag i det i efterhand, de åtgärder som vi föreslår, och får ju uppdatera efterhand som det görs åtgärder, där vi hittar också där det kanske behöver justeras om lite grann i planen. Som sagt, i alla led och insatser behövs i många delar. Och så här har vi sett på det i vår handlingsplan, och åtgärderna är kopplade till fyra stora fokusområden. Och ett av dem handlar om mätningar och mål. Där har Naturvårdsverket då vi lite extra jobb att göra, att försöka ta fram ett mål för matsvinn. Vi ser också
väldigt viktig boll där som handlar om branschsamarbete. Som jag sa tidigare så kan ju olika steg i den här kedjan påverka varandra. Så vi ser det som väldigt viktigt att branschen kan samarbeta. Och vi har sett goda resultat i till exempel Storbritannien och Norge. Och här i Sverige håller IVL på att försöka få till ett sånt här branschsamarbete, lite närmare branschsamarbete. Sen är ju en del det här med konsumentbeteende vi behöver jobba med. Det är ju där de stora mängderna matsvinn uppstår. Sen är vi också på den här bollen som handlar om utredning, forskning och innovation. Och vi ser att det behövs forskning för att stödja genomförandet av den här handlingsplanen. Och lite av det vi gör idag då, försöka hitta kunskapsluckor och vad man mer skulle behöva beforska, är ju en sån åtgärd i den där bollen. Och vi har försökt också i den här handlingsplanen göra lite så här verksamhetsplan, och vi har delat upp oss lite. Vi jobbade väldigt tajt vid myndigheter under förra året med handlingsplanen, men nu har vi försökt mer dela på det så att vi ska jobba lite mer var och en på sitt håll och försöka göra våra delar. Men förstås har vi ju en gemensam del fortfarande också, och den stora delen där som säkert flera av er är med i är ju det här samverkansgruppen för minskat matavfall. Vi har 80 organisationer med där, och det fortsätter vi med. Sen är det ju en hel del arbete på EU-nivå och på den EU-plattform som finns, och sen undergrupper till den EU-plattformen. När det gäller Livsmedelsverket, får jag prata lite för dem, så jobbar de mycket med kommunikationsinsatser mot konsument. Jag tänkte visa lite det på slutet. Livsmedelsverket jobbar kring offentliga måltider och en hel del kring regeltillämpning för bland annat donationer. Som jag sa då, så jobbar vi på Naturvårdsverket med att få fram ett användbart etappmål inom ramen för vårt miljömålssystem för att få till det här drivet som ett mål kan ge. Och Jordbruksverket har ju sina plattformar med branschmöten, har projekt kring foder och jobbar med affärsmetoder som ska så att affärsmetoderna i sig inte driver svinn. Ni får fråga mer från Jordbruksverket att svara kring det lite mer om ni är intresserade. Och som vi ser det då, så är i handlingsplanens åtgärd nummer 42, så ser vi att det behövs mer forskning och utredning och en hel del innovation kring det här. Och därför är det här webbinariet så bra att vi har fått till. Vi försöker samla er som skulle kunna bidra till den här åtgärden. Och vi vill ju gärna se kedjeövergripande analyser. Det är liksom lite temat här, att det är kanske lättare att forska på åtgärder i vissa smala delar av kedjan, men en lite mer övergripande kedjesystemtänk tror vi är viktigt här. Och när vi pratar åtgärder, så vill vi ju förstås vara väldigt mycket uppe i den här översta delen av den här triangeln, alltså som handlar om förebyggande arbete. Vi har försökt avgränsa det här webbinariet och forskningen för att handla om i den här allra översta biten av triangeln, att verkligen förebygga att matöverskott, kan man säga, att det uppstår. Och att vi inte har lagt lika mycket fokus på det här webbinariet kring
donationer och foder och hantering och sådär. Vi vill hålla oss högt upp i kedjan. Till det här webbinariet så hoppas jag att ni har sett att det finns en sammanställning över den forskning som görs. Vi har försökt med sökningar på nätet och sådär leta upp det här, vilka åtgärder eller vilken forskning som bedrivs. Vi ska väl helt ärligt säga att den är ju inte komplett. Det har vi inte mäktat med. Och så det, ni ska se det som exempel på den här sammanställningen. Och vi vill ju gärna se större, som jag har sagt, då, större systemansatser. Ni får ju gärna fylla i chatten om ni, när ni har tittat på den här listan, så här, om ni har sett uppenbara saker som fattas eller som inte finns med, så får ni jättegärna fylla i den här. Vi kommer inte att uppdatera listan alldeles så där mer under året, men det ni skriver i chatten här kommer vi att spara, så att det blir som en pluslista till den filen som vi har här. Så skriv gärna in det där ni vet att vi har missat något. Just det. Här har vi några exempel på inom vilka områden forskning bedrivs. Och det är ju, det kanske ni är bättre skickade att prata om det här, och det blir ju lite sådana exempel och så sen senare under den här timmen. Jag tror, Ingela, här att vi måste nog runda av lite. Din, ja, absolut. Då vi kan släppa in föreläsarna. Ja, exakt. Här kommer slutsatserna då, att vi har väldigt många kvarstående kunskapsluckor, och vi ser att det behövs också tillämpad forskning där man liksom kan pröva nya idéer. Och vi vill ju förstås ha en fortsatt dialog kring behov av kunskapsutveckling. Så, nu Sara. Jättebra, nu så. Tack så mycket för det, Ingela. Då ska vi se, då har vi fått lite mer kött på benen. Och så ska vi tacka dig så länge, Ingela. Och så välkomnar vi in Johan Stenberg, Vinnova. Tack så mycket. Kul att vara här. Jag heter Johan Stenberg som sagt och jobbar på Vinnova. Idag tänkte jag presentera det bedriver inom området. Och så tänkte jag ge exempel då på program eller utbildningsmedel om vi har bra idéer inom området. Vi har lite svajigt ljud på dig, Johan, så försök tala så nära din mick där som möjligt. Men då tolkar jag det som att du är redo att köra igång din presentation. Jajamän. Ja, matsvinning, komplex fråga som kräver en bred ansats. Och vi som säger det, vi är Vinnova då, Sveriges innovationsmyndighet. Och vi delar ut, eller delade ut 3,5 miljard kronor då förra året till innovationsprojekt. För att exemplifiera den här komplexiteten som jag tidigare beskrev, så ser ni här Vinnovas projektportfölj kopplat till livsmedelsprojekt fördelat mellan olika program som vi driver då. Ni ser att det är en fullplottrad cirkel där. Och mellan då 2015, januari 2015 och januari 2019 så finansierade vi 520 stycken projekt med koppling till livsmedelssektorn. Ja, till en total budget på cirka 1,3 miljarder kronor. 60 av de här projekten, de hade koppling till matsvinn. Jag ska ge några exempel då
på projekt från vår portfölj som handlar om matsvinn. Jag börjar med då projekt som berör kunskapsinhämtning och spridning av den kunskapen. Och det första projektet här då, som ni ser längst upp, det handlar om insamling av data om matsvinn då, som kommuniceras digitalt då till skolelever som då kan ge feedback på hur man ska minska matsvinn. Projekt nummer två, det handlar om skapande av en plattform där olika aktörer inom livsmedelsnäringen då kan testa och utbyta idéer för att bidra till minskat avsvinn, eller matsvinn. Projekt nummer tre då handlar om hur cirkularitet inom hela livsmedelskedjan kan öka genom att man kartlägger hinder då inom området och att man förstår då vad som motiverar folk att leva cirkulärt. Den andra typen av projekt som jag tänkte beskriva handlar om tekniska lösningar. Och det första av dessa projekt är då att utveckla, handlar om att utveckla förpackningar då för att öka livsmedelshållbarhet. Det andra projektet handlar om att utveckla smarta förvaringslösningar som ska hjälpa konsumenter då helt enkelt att minska sitt matsvinn. Och det tredje projektet handlar om att utveckla sorteringstekniker som ska bidra till att öka kvalitet och hållbarhet på livsmedel som framställs av olika livsmedelstillverkare. Och det sista projektet då handlar om att utveckla teknik då som syftar till att bibehålla livsmedelskvaliteten vid distribution av livsmedel. Ja, jag har försökt att lista då ett par program som jag tycker är relevanta för er som planerar att söka medel då för att utveckla idéer inom det här området. Och jag kommer naturligtvis presentera mer detaljer om de här olika programmen senare i min presentation. Men jag tänkte prata då om ett av våra samverkansprogram som heter Utmaningsdriven innovation. Två av våra spetsprogram, Innovationer för ett hållbart samhälle och Cirkulär biobaserad ekonomi, och även två aktörsprogram, Innovativa startups och Innovationsprojekt i företag. Kanske ska berätta då vad de här olika programmen innebär. Ett samverkansprogram, det är ju ett program där man samlar massa aktörer för att lösa en samhällsutmaning. Och ett spetsprogram, det är ett program som har fokus på ett specifikt område. Och aktörsprogram, där har vi då fokus på en speciell typ av aktörer. Ja, då går vi in på de olika satsningarna som kan vara relevanta. Och då börjar med UDI, eller utmaningsdriven innovation, som vi också kallar det. Och det här är faktiskt text tagen direkt ifrån vår webbsida. Så den kan ni hitta om ni går in på Vinnovas hemsida. Ja, vi börjar med erbjudandet då. Det handlar ju om att finansiera samverkansprojekt som långsiktigt då löser en samhällsutmaning. Och som bidrar då till att nå hållbarhetsmålen inom Agenda 2030. Och det man kan söka pengar för då, det är projekt som ligger i tre olika steg. Och i steg ett då så söker man medel för att forma en aktörskonstellation eller forma en idé vad man vill jobba kring. Om man då så att säga kommer vidare till steg två, så kan man jobba med att vidareutveckla den här konstellationen, lägga till nya spelare och utveckla den lösning och testa den lösning som man vill jobba med. Och i steg tre då utför man då demonstrationstester i verklig miljö och man sprider resultat.
Vem kan söka då? Jo, alla typer av parter, men man måste då bestå av minst 3 projektparter. Och för att komma vidare då till steg 2 och 3 av den här utlysningen, då måste man ha fullföljt steg 1 och fått det godkänt. Och när det gäller då hur mycket pengar man kan söka då, så i steg 1 så kan man söka 500 000, i steg 2 upp till 10 miljoner och i steg 3 upp till 20 miljoner. Så det är väldigt mycket pengar det är frågan om. Och den här utlysningen, den öppnade då den 15 maj och stänger då i augusti, den 29 augusti. Jag går vidare då med ännu ett erbjudande. Innovationer för ett hållbart samhälle, även kallat IOS. Och det här erbjudandet så finansierar Vinnova då utvecklings- och innovationsprojekt som är banbrytande och gränsöverskridande och som kan bidra då till ett klimatneutralt samhälle. Projekten ska då utveckla kunskap och kompetens som kan bidra då till stor samhällsnytta. Och vad kan man söka pengar för? Jo, det är just de här banbrytande idéerna om hur vi kan nå ett klimatneutralt samhälle inom 3 olika områden då, miljö, transport och hållbara städer. Och inom miljöområdet ligger naturligtvis då matsvinn. Vem kan söka medel? Jo, det är allt ifrån offentliga organisationer till företag, ideella organisationer och forskningsorganisationer. Men aktörskonstellationen måste bestå av minst 2 parter, varav en ska vara forskningsorganisation. Och här kan man söka bidrag då på upp till 6,5 miljoner. Och här har vi en öppen utlysning då, eller en utlysning då som är öppen för närvarande, och den stänger den 11 juni. Jag jobbar med snabbt vidare här. Vi har ett program som heter Cirkulär biobaserad ekonomi. Och med det här erbjudandet vill Vinnova då stärka förutsättningar för att realisera cirkulär biobaserad ekonomi. Och här fokuserar vi på finansiering av utveckling och innovationsprojekt då. Och vem kan vad kan vi söka för? Jo, vi har 2 olika erbjudanden. Det första är erbjudandet innefattar vidareutveckling av idéer, tjänster och processer för att stärka cirkulär ekonomi. Det andra erbjudandet analyserar policy- och beteendefrågor. Och det är samma typ av parter som kan söka som i innovationer för ett hållbart samhälle. Alltså forskningsorganisationer, företag och offentliga organisationer och ideella organisationer. Men här måste konstellationen bestå av minst 3 parter. Och i erbjudande 1 då är indelad i 2 etapper. Och här kan man så söka då 500 000 i första etappen och upp till 5 miljoner i andra etappen. Och erbjudande 2 då kan man söka upp till 1 miljon kronor. Och här då har vi inga beslut om när utlysningen startar. Men vi tror att det sker någon gång i höst. Och då blir det då policyutlysningen som startar först. Ja, sen går vi på våra småföretagserbjudanden här då. Innovativa startups. Och här är det då framförallt nystartade företag då som har innovativa affärsidéer som vi vill adressera. Och här kan man undersöka då, ta fram prototyper och utveckla affärsmodeller och strategier för att skydda sina lösningar. Och har man klarat steg 1 så kan man söka steg 2 av det här utlysningen. Och här är det då nystartade fristående mikroföretag som vi adresserar, som inte har delat ut vinst och som har en balansomslutning på mindre än 2 miljoner.
I första steget kan man söka 300 000 och i andra steget 900 000. Och här har vi då en utlysning som öppnar i juni och stänger i september. Då till min sista bild. Innovationsprojekt i företag är vårt sista erbjudande som jag tror kan vara aktuellt. Och här handlar det då om aktiebolag med upp till 240 anställda och som driver innovationsprojekt då, där annan finansiering är svår att hitta. Och här kan man då kommersialisera och ta fram prototyper, demonstrationer med mera. Och här är då alltså bolag som är upp till 240 nya anställda som kan söka. Och man kan få upp till 2 miljoners finansiering. Ja, och öppningsdatum för den här utlysningen är i oktober och stängning i december. Jag vill tacka för mig. Tack så mycket för det, Johan. Jättespännande att höra på dig. Vi ska se, du kan få stanna kvar en liten sekund, Johan, där, så ska vi bara hinna med en fråga till dig också. Jag ser att ni tittare som chattar där, ni har många kommentarer kanske till varandra, men ni får gärna fortsätta att ställa frågor till våra föreläsare nu när vi har dem här. Vi har i alla fall en fråga här från Kristina angående IHS. Kan man söka för kortare projekttid än 4 år? Upp till 4 år. Nu faller ljudet bort igen här. Ja, det kan du göra. Du kan söka för 1 år, 2 år, eller 3 år eller 4 år. Jättebra. Snabbt och kort svar. Vi ska tacka dig så länge, Johan, så återkommer vi till dig senare i sändningen. Vi har ett högt tempo här idag. Hoppas ni hänger med oss. Vi ska välkomna vår andra forskningsfinansiär, Erika Ax. Är du med oss? Nu är jag med både med mikrofon och kamera. Kalas. Du representerar ju forskningsfinansiären Formas och ska berätta om den forskning som ni har på gång. Ja, precis. Jag tänkte framförallt berätta om vårt nationella forskningsprogram för livsmedel. Spännande. Då lämnar jag scenen till dig, Erika. Tack. Där kom min presentation också. Vad roligt att få vara med på det här webbinariet om matsvinn. En väldigt intressant och relevant fråga för oss förstås. Formas är alltså ett forskningsråd för hållbar utveckling. Och jag heter Erika Ax och jobbar med livsmedelsfrågor brett på Formas. Vår vision på Formas är att kunskap bygger en hållbar värld. Och nu har vi, som Ingela också pratade om i inledningen här, gemensamma mål för en hållbar utveckling. Och vi på Formas är ju att den forskning och innovation som vi finansierar ska bidra till att uppnå de här hållbarhetsmålen och en hållbar utveckling. Och det gör vi då på olika sätt, ska vi se. Där kom det 2 bilder. Dels genom då att finansiera forskning och innovation inom då våra ansvarsområden som är miljö, areella näringar och samhällsbyggnad. Vi har också i uppdrag att sammanställa kunskapsöversikter för miljöområdet. Vi verkar i dialog och samverkan med andra finansiärer och myndigheter. Vi har också i uppdrag att faktiskt bedriva och stödja forskningskommunikation och bidra till att forskningen kommer till användning i samhället. Vårt anslag då för i år är 1,6 miljarder kronor och vi har ju då anslag från både Miljödepartementet, Näringsdepartementet och även en del från andra finansiärer, bland annat då inom ramarna för livsmedelsstrategin. Och det här medlen då fördelar vi till forsknings- och innovationsprojekt i olika typer av
satsningar. Både att vi har öppna utlysningar där forskare kan formulera egna fria frågor inom våra ansvarsområden och som bidrar då till hållbar utveckling. Också i mer riktade satsningar inom specifika utmaningar eller kring specifika frågor. Sen har vi ju då också sen något år tillbaka, sen förra forskningspropositionen, i uppdrag att ha nationella forskningsprogram som adresserar olika samhällsutmaningar. Och då har ju regeringen gett både oss, Formas, och även Fort och Vetenskapsrådet i uppdrag att vara värda för nationella forskningsprogram som adresserar olika samhällsutmaningar. Och just ett program för livsmedel kom först då i livsmedelsstrategin som vi också nämndes här i början. Och det nationella forskningsprogrammet då för livsmedel verkar då för att bidra till visionen för livsmedelsstrategin. Så den övergripande visionen då är ju att den svenska livsmedelskedjan ska vara globalt konkurrenskraftig, innovativ, hållbar och attraktiv att verka inom. Jag bläddrar vidare lite där. Det finns olika strategiska områden inom livsmedelsstrategin som ni säkert känner till. Och just för kunskap och innovation då så är syftet att bidra till ökad produktivitet och innovation i hela livsmedelskedjan och främja hållbar produktion och konsumtion av livsmedel. Så det är det vi framförallt vill göra med det nationella forskningsprogrammet för livsmedel. Det handlar om att främja behovsmotiverad forskning och innovation. Och även då bidra till spridning och kommersialisering av forskningsresultaten. Bland annat då som ökad kunskap inom livsmedelskedjan. Lite mer bara bakgrundsinformation om programmet så är det att det är ett 10-årigt tvärvetenskapligt forskningsprogram. Och det ska bygga på en strategisk forskningsagenda som vi under det senaste året har jobbat med att ta fram tillsammans med både forskningsaktörer och behovsägare. Så att ni som säkert lyssnar på det här, många kanske har varit involverade. Vi har haft dialoger med företag och forskare, myndigheter, andra samhällsaktörer för att identifiera de stora forskningsfrågorna inom livsmedel. Så det är också väldigt intressant för oss att ta del av den sammanställning som Livsmedelsverket, Naturvårdsverket och Jordbruksverket gör över forskningsbehoven och se de inspel som kommer in där. Programmet har löpt under 3 år och fördelat ut en del forskningsmedel till olika typer av projekt. Jag kommer in på några bilder om det också. Och vi hoppas ju då att det ska löpa på här, att det under de år som kvarstår i alla fall under den här 10-årsperioden, men och nu har vi bara gått 3 år. Så att det ska avsätta minst 35 miljoner kronor per år de kommande åren också. Vi hoppas att vi kan ha ett större tryck än så. Vi har en nationell kommitté som är programråd för programmet där vi samverkar med andra forskningsfinansiärer. Forte, Stiftelsen för strategisk forskning, Mistra som pratar här senare. Vetenskapsrådet, Vinnova, Stiftelsen Lantbruksforskning och vi på Formas. Där vi tillsammans försöker koordinera också den forskning som vi bedriver inom livsmedelsområdet. Lite om de satsningar som redan har varit då inom programmet. Så dels hade vi första året en satsning på synteser inom livsmedel. Där åtminstone något projekt i allra högsta grad hanterar matsvinn. Och sen i fjol så hade vi 2 utlysningar, en för lite längre forskningsprojekt med många frågor kring resurseffektivitet och matsvinn. 11 projekt finansierades där och det är 3-åriga projekt, så totalt så finansierades de 76 miljoner kronor. Sen hade vi också en satsning på proof of concept inom livsmedel som syftade till att redan finansierad forskning skulle få ta sina projekt ett steg vidare mot applikation och lite kortare projekt då på något år, 1 år. 6 projekt som beviljades där. Och jag har bara listat egentligen, ni får ju de här bilderna sen att de finns för nedladdning så kan ni titta närmare på de olika projekten om det är något som ni tycker är särskilt relevant. Vi har också en projektdatabas på vår hemsida där man kan läsa lite mer
om projekten. Och framförallt det sista projektet här då, handlar om en systematisk forskningsöversikt av digitala interventioner för mer hållbara beteenden kring livsmedelskonsumtion. Och fokus där var mycket att se på vilka studier som har gjorts och vilka resultat som finns kring digitala interventioner kring slutkonsument och storkök och stor hantering av livsmedel och matsvinn var en fråga där. Och de här projekten avslutas nu i vår, så snart har vi resultat ifrån dem. Sen när vi hade en satsning på just cirkulär och biobaserad ekonomi och mat, ett cirkulärt matsystem, så tittade vi dels på forskningsprojekt som handlade mer om produkter och processer och sen de som handlade mer om konsument och marknad. Och här är det många olika typer av resurseffektivitetsfrågor, svinn i alla led av systemet och att använda biprodukter för tillverkning av nya livsmedel och andra intressanta frågeställningar. Så det kan ni också läsa lite mer om. Några projekt då som hade mer konsument- och marknadsfokus. Bland annat hur barns involvering i processen om livsmedelsavfall från hur det påverkar livsmedelsavfall från hushållen. De här löper nu, så att det är några år kvar innan vi ser resultatet från den. Och sen hade vi den här satsningen då på proof of concept inom livsmedel som ni också kan kika på i vår projektdatabas som ni hittar en länk till där. Så vad händer nu då? Vi fick ju en väldigt bra dragning på Fornova, vilka typer av satsningar som de har generellt inom som knyter an till området. Vi har just nu i år två stycken satsningar öppna som kan vara relevanta. Och dels är det en satsning som handlar om ökad rörlighet mellan akademi och praktik, och där man kan söka medel för ett projekt mellan då akademisk parter och ett företag eller en annan organisation där någon från den ena organisationen eller från akademin besöker den andra för att genomföra ett projekt tillsammans. Så här kan frågorna absolut gälla matsvinn och resurseffektivitet i livsmedelssystemet. Den stänger nästa vecka. Det finns mer information på vår hemsida och det är ettåriga projekt. Sen har vi också en satsning som nyligen har öppnat som vi kallar en digital transformation av livsmedelssystemet och som syftar till att integrera livsmedelsforskning och digitala kompetenser i forskningsprojekt för att främja en digital transformation av livsmedelssystemet. Den här utlysningen har öppet över hela sommaren, stänger först i augusti. Och här kan man söka för treåriga projekt upp till 15 miljoner kronor per projekt. Och det är både företag och akademi som kan söka medel i den satsningen. Och här kommer vi ha ett eget webbinarium. Jag har inte satt exakt datumen, men det kommer information på hemsidan. Så inom de närmaste två veckorna kommer det finnas ett webbinarium som berättar lite mer om den här satsningen och vad den innebär och vilka som kan söka och vad man kan söka för. Så det kan man hålla lite koll på vår hemsida. Och sen jobbar vi då långsiktigt med att ta fram den här agendan för att under de kommande 10 åren ha ett fokus för vad vi behöver satsa på inom livsmedelsforskning utifrån programmet. Och där har vi haft dialoger med, som sagt var, med både behovsägare och forskningsutförare och myndigheter för att få inspelen på var ligger forskningsfrågorna någonstans. Och matsvinn och resurseffektivitet kommer absolut in som ett område av många, men i toppen. Kring där vi behöver både mer kunskap och innovationer för att implementera den kunskap som finns. Så det jobbar vi vidare med. Och det var väl det jag tänkte säga om programmet. Tack så mycket för det, Erika. Jättespännande att höra på dig och vad ni har på gång. Jag ser att tittarna har ställt några frågor här. Vi har en fråga från Thomas. Söker företag också hos Formas? Tror du nämnde någonting om det sen där? Precis, och det är en bra fråga för att förtydliga. Ja,
Så har det inte alltid varit, utan vi har fått ett utökat uppdrag så att vi kan också finansiera företag. Och den här satsningen nu, digital transformation av livsmedelssystemet, är en av de första satsningarna. Det är den första satsningen inom livsmedelsprogrammet där vi har öppet även för företag att direkt söka medel ifrån oss. Och då får man ju förhålla sig till statsstödsreglerna, men man kan absolut söka medel. Jättebra, har vi klargjort det också. Så har vi en fråga från Ingrid. Hur hittar man en digital kompetens att samarbeta med? Hjälper ni till med till exempel matchning? Det är en bra fråga också. Och i det här fallet så har vi ett webbinarium planerat. Ibland så har vi mer fysiska möten där vi kan hjälpa till med, eller att man har, vi har haft aktiviteter för att bidra till matchningen mellan projektdeltagare. Jag kan inte exakt svara på hur vi hanterar den frågan faktiskt i det här fallet, utan jag har fått ta med mig den tillbaka. Här kanske, om ni är i tråden här kanske man kan hitta potentiella samarbetspartner. Det är hög kunskapsnivå här man och högt intresse i chatten. Det är roligt. Vi ska se. Vi ska lämna dig så länge, Erika, men du kommer tillbaka senare i sändningen där och då får ni som tittar klura på lite fler frågor. Tack så länge. Och så ska vi välkomna den tredje och sista forskningsfinansiären, Thomas Nilsson. Är du med? Hej. Du representerar ju Mistra och nu har det blivit din tur att presentera er forskning om matsvinn. Och om du känner dig redo så tycker jag att vi kan köra igång direkt. Ja, vi kör. Nu kommer mina bilder här. Ja, jag heter alltså Thomas Nilsson. Jag är programansvarig på Mistra. Och jobbar bland annat med forskning då som rör matsvinn och livsmedelsfrågor också bredare. Jag tror Thomas, jag tror att ditt ljud är lite lågt om du provar att justera micken som, så att den sitter lite närmare munnen. Så tror jag att det hjälper. Nej. Vi ska se här. Vi provar om du har du valt så att det är micken headsetet den ska ta ifrån. Om du trycker på pilen där bredvid mikrofonen och select. Det kan vara så att den har hoppat bort på något vis. Nu hör vi det väldigt lågt nämligen här. Jag tror inte den tar från headsetet i alla fall. Har du möjlighet att välja headsetet och select microphone där? Nej, jag har inget val där. Har den trillat ur, har sladden trillat ur datorn? Prova och dra ur och så får du prova igen om det går och nu lät det som någonting i alla fall. Och så får du nog välja mikrofon igen där uppe vid den där peksymbolen. Nej. Vi hade jättesvagt. Har du några val på mikrofonen där du kan välja? Ja, fick vi ett förslag här från en tittare om du kan prata närmare datorn. Jag kan försöka med det om det är mycket. Nu så. Nu kom det igång. Då lämnar jag dig till din presentation. Okej, då återvänder vi till presentationen. Jag tänkte börja säga lite kort om Mistra. Det heter ju egentligen miljöstrategiforskning. Mistra är en oberoende forskningsfinansiär, alltså inte staten eller beroende. Vi finansierar, som namnet antyder, då, strategisk miljöforskning och syftet är att den ska bidra med lösningar på de problem som är miljöproblem och vidare bidra till hållbar utveckling i samhällsnyttan.
Vi finansierar i allmänhet större fristående program. Program menar vi då som hela ansvaret för ett program på forskningsprojekten inom det här programmet. Men att också organisera det här. Våra program pågår också ganska länge, upp till år, ibland ännu längre upp till 10 år. Vi finansierar för närvarande ett 20-tal program och centrum. Viktigt för oss i alla våra program är vetenskaplig forskning i dem, center, företag, myndigheter, forskning, även systemperspektiv är en viktig fråga. Och om vi då går till våra program som vi finansierar nu och som har jordbruk eller frågor snarare om konsumtion. Det är ett pågående program nu hörs du dåligt igen Thomas här tyvärr. Går du att luta dig närmare datorn? Kan försöka. Det här stora program som pågår 2021. Om det går bra så kommer det att bli andra perioder. Budgeten är 5 miljoner kronor för oss. Finansiering. Ett av de fokusområden jag tror de har i det här programmet är mat och matsvinn. Kopplingen till konsumtion och oss som vi, nu hörs du fortfarande väldigt dåligt här Thomas. Jag tror att vi nästan får prova om du går ur programmet och kommer tillbaka in igen. Nu är det väldigt krångligt här. Jag kan försäkra er som tittar att vi har testat tekniken innan här, men det går ändå inte helt att vara säker på att det funkar som det ska. Vi ska se här om vi får med Thomas igen här. Vi ska se om han kommer in igen. Kan få läsa på presentationen så länge här i alla fall. Så kan jag säga också att det går att ladda ner alla de här presentationerna efteråt. Såg att det var några frågor som hade kommit om det. Vi ska se om vi har med oss Thomas igen. Eller så gör vi så att vi återkommer till Thomas. Nu gör vi lite ändring i programmet här. Och så välkomnar jag Ingela Hiltula tillbaka. Vi ska se Ingela om du är med oss. Ja. Så kör vi igång de här. Vi har ju några filmer som vi ska visa. Så återkommer vi till Thomas igen efter. Vi har ju alltså filmer från olika projekt. Vi ska börja med en film från SLU med forskarna Kristoffer Malefors och Mattias Eriksson som ska berätta om sin forskning. Och sen Ingela ska du ge lite kommentarer efter filmen. Då kör vi igång här. Hej, jag heter Kristoffer Malefors. Jag heter Mattias Eriksson. Och vi jobbar på Sveriges lantbruksuniversitet på avdelningen för energi och teknik. Vi forskar på miljösystemanalys av livsmedelskedjan och fokuserar främst på matsvinn. Just nu jobbar vi i 2 stycken projekt. Ett projekt som heter Avare som undersöker hur ekonomiska, sociala och miljömässiga faktorer och bäring på matsvinn i restauranger och storkök. Sen så är vi involverade i ett projekt som leds av spin-off-företaget Matomatic. Där fokuserar vi på framtagande av prognosverktyg för att underlätta planeringen i restauranger och storkök för att minska matsvinnet. Och det vi faktiskt gör är att vi håller på att samla in data från kommuner framförallt och restauranger och andra organisationer. Och sen gör vi miljöberäkningar genom att använda livscykelanalys för att se hur stor miljöpåverkan svinnet har. Och i
Det gör vi för att kunna bidra med det som kunskap om varför svinnet är dåligt och vad det skulle kunna ha för positiva effekter på miljö, ekonomi och socialt om vi minskade svinnet på olika sätt. Och det vi ser som grundläggande kunskapsluckor inom matsvinnsforskning är att ofta saknas det kunskap om hur mycket som kastas och varför. Väldigt grundläggande grejer. Men också de åtgärder som genomförs. Att de inte alltid är utvärderade så att man vet vilket resultat de faktiskt kan ge. Till det så saknas det också ofta forskning om styrmedel. Hur ska vi få folk att ändra sitt beteende och kasta mindre mat i framtiden? Tack! Tack! Ja, Ingela, vad har vi för kommentarer till den här filmen? Ja, det verkar som det var en blåsig dag i Uppsala. Men för, utom det så känns det ju väldigt intressant att just det här, alltså vad är det för miljöpåverkan? Så här rent intuitivt så kan jag ju absolut förstå att det inte är bra med matsvinn, men att ge mer, göra det mer synligt är ju alltid bra. Och sen också titta på det här, vad är det som kan liksom driva ett ändrat beteende? Det är ju väldigt spännande forskning, så otroligt intressant. Verkligen. Och vi ska säga att ljudet var lite dåligt. Vi hoppas att ni tittare kunde höra där. Då tycker jag att vi gör ett nytt försök med Thomas här. Då gör vi så att vi sätter igång. Då ska vi se, Thomas, om du kan sätta igång din mikrofon. Nu hör vi. Vi hör det jättesvagt. Det svajar mycket. Jag tror det är nästan enklast om du helt drar ur headsetet då. Och så pratar vi från datorn istället. Vi ska se. Hörs det bättre nu kanske? Jag hör ingenting nu. Hör ni mig? Nu hör vi dig. Ja. Hör du oss? Om du drar ur headsetet helt och hållet så tror jag att det ska funka så att du får höra från högtalen. Jag kan prata men jag hör inte er då. Då ska vi se, jag höll på att prata om Vista Sustainable Consumption. Ett område de fokuserar på är matsvinn och mat snarast. De har tagit fram en rapport som heter Att äta hållbart. Där de bland annat tar upp vad vi som konsumenter kan göra. Vi kan minska vår onödiga konsumtion. Vi kan äta hela det vi köper, hela grönsaken eller hela djuret. Ta hand bättre om rester och köpa och dela överbliven mat är frågor man fokuserar på där. Men det här programmet fortsätter och det kommer resultat så småningom inom det här. De har gjort en litteraturstudie för Livsmedelsverket, Rädda maten. Och programchefer för det här programmet är Karin Bradley och Åsa Svenfeldt på KTH. Och om jag sedan fortsätter till en öppen utlysning som vi har nu som handlar om livsmedelsförsörjning och hållbara livsmedelssystem. Det är ett program då, som jag sa, av det slag vi brukar ha ett större program. Det handlar om 80 miljoner kronor över 4 år i budget och vi bidrar med 80% till det här programmet. Alltså max 64 miljoner kronor under 4 år. Utlysningen stänger den 30 september 2019. Och det här är ett bred systemansats kan man säga i den här utlysningen. Den bygger på en bakgrundsrapport som vi lät några internationella experter göra inför utlysningen och som vi har utgått ifrån sen. Och där pekas just matsvinn ut som ett av problemen då som vi har i livsmedelssystemet som gör det ineffektivt på många sätt. Men naturligtvis det finns det flera delar, det finns annan ineffektivitet och det finns andra val av hur vi producerar och vad vi äter och så. Andra delar i systemet som man också kommer att titta på här. Tanken är att forskarna i det här programmet ska koncentrera sig på systemet och på helheten. Och
det är normalt sett konsortier som jobbar i våra program, så att det finns både forskare och även företag och myndigheter kan då vara med i de konsortier som söker till det här. Och det är ett projekt eller ett större program som beviljas av denna ansökningar. Och därmed slutar jag. Tack! Tack så mycket för det, Thomas. Jag har skrivit en liten instruktion. Du hör kanske inte du mig? Hör du mig nu, Thomas? Ja, jättebra. Tack så mycket för det. Och jag ber så mycket om ursäkt alla för det här tekniska strulet vi har haft. Vi ska se här om vi har någon fråga. Vi har en fråga till dig, Thomas, från Cecilia. Finns det någon forskning som visar hur mycket tallriksstorleken och om det är en djup tallrik, flat tallrik eller skål, hur påverkar hur stort matsvinnet blir från matgästerna? Väldigt specifik fråga det där. En specifik fråga som jag inte kan svara på. Det kan finnas kunskap bland våra forskare och som ni alla upp på den sista bilden här så finns ju vår webbadress där man kan gå in på vad vi har för forskningsprogram och komma vidare. Forskare och kollegor. Jättebra. Då tror jag att vi lämnar dig så länge, Thomas, och så går vi vidare med filmerna, men vi kommer tillbaka till dig senare. Då ska vi se. Ingela är med oss, ser jag. Då går vi vidare till nästa film här. Då är det, vi ska se, då är det Karlstad universitet. Och i filmen är det Fredrik Wikström och Helene Williams som berättar om sin forskning. Välkomna till Karlstad universitet. Jag heter Fredrik Wikström. Och jag heter Helene Williams. Och vi är båda två docenter i miljö- och energisystem och verksamma vid den tvärvetenskapliga forskargruppen Centrum för tjänsteforskning. Under drygt 10 års tid har vi tagit fram kunskap för hur förpackningar ska kunna designas med ett mer holistiskt miljöperspektiv. Framförallt tittar vi på hur förpackningen påverkar konsumenters beteende när det gäller hur mycket mat de slänger och hur de källsorterar sin förpackning efter användningen. Just nu håller vi på i ett formasfinansierat projekt där vi tittar mer på vilka förpackningsfunktioner som spelar roll för specifika produkter. Och om man tänker sig yoghurt så handlar det ju bland annat om hur stor mängd produkt ska det finnas i en förpackning. Hur kommunicerar förpackningen till konsumenten med bäst före datum och hur den ska lagras. Och det handlar ju också om hur lättömd eller inte den här är. Vi har också sett i vår forskning att designen av förpackningen påverkar hur konsumenterna källsorterar. Om det är många material som skapar osäkerhet eller är krångligt så väljer man att lägga i brännbart. Så här behövs också jättemycket mer kunskap. Och vi behöver också mer produktspecifik kunskap. Det skiljer mellan till exempel en yoghurt och osten vilka förpackningsfunktioner som gör att det slängs och varför man återvinner eller inte. Sån här tvärvetenskaplig forskning som vi har hållit på med under så många år mellan beteendevetare och miljösystemanalytiker tar längre tid och behöver därför ofta mer resurser och få chans att pågå under längre tid. Ingela, ja. Vad säger vi om den här filmen? Ja, jättespännande. Jag drar mig till minnes att jag nog har hört Helene prata om det här i Almedalen. Och det är jätteintressant. Det är verkligen så där som går tillbaka till mig själv. Hur gör jag och hur påverkas jag liksom när jag står med en förpackning? Så det är väldigt, väldigt spännande. Och också eftersom vi vet att den mesta mängden matsvinn faktiskt uppstår eller uppkommer i hushållen, så är det ju här frågan väldigt viktig. Och de går in på de här systemfrågorna. Så det känns intressant och verkligen värt att forska mer på. Absolut, man får en tankeställare, verkligen. Vi rusas snabbt vidare, tycker jag, till nästa film. Då är det från KTH och då är det Björn Hedin som berättar om sin forskning.
Hej, jag heter Björn Edin och jag jobbar på KTH och jag har genomfört en systematisk forskningsöversikt av digitala interventioner för mer hållbara beteenden kring livsmedelskonsumtion finansierat av Formas. Det vi har gjort, vi har gått igenom all forskning där någonting digitalt, såsom en app eller ett spel eller något digitalt kylskåp eller liknande, testats och där syftet har varit att påverka matrelaterade beteende i någon form av hållbar riktning. Så vi har tittat på vad som har gjort, vad som fungerar och vad som inte fungerar och varför. Och hur man kan använda ett ramverk som heter Behavior Change Wheel för att förstå bättre vad det är de egentligen har gjort. Vi har sökt i 3 stycken olika forskningsdatabaser kring forskning som innehåller mat, hållbarhet och någonting om digitala beteendeförändringar. Och vi har valt ut de studier där de faktiskt har gjort någonting som har testats ur ett förändringsperspektiv. Och jag har använt något som heter Prisma-checklistan för hur man genomför den här typen av systematiska forskningsöversikter. Resultatet är att vi hittade 2039 artiklar i första sökningen som potentiellt rätt kunde matcha det här. Men när vi gick igenom det mer noggrant så kom vi fram till att bara 15 av dem faktiskt rörde det vi uppfyllde våra krav. Men av de 15 så rörde 12 stycken matsvinn. När vi gick igenom dem och granskade dem så kom vi fram till ett antal saker. Det är att bara 4 hänvisade till någon typ av teori. Så de var egentligen inte grundade i varför de skulle fungera utan mer att någon hade gjort någonting roligt och testat. Och de hade också stora svagheter i utvärderingarna. Det var korta tidsperioder, små grupper, olika typer av dålig analys. Så det var ju lite svårt att dra några slutsatser om vad som fungerade och varför. Och när vi analyserade ur det här Behavior Change Wheel-perspektivet kom vi i alla fall fram till att övertalning och utbildning var de vanligaste funktionerna. Men slutsatserna blev egentligen att det saknas vetenskapligt stöd för att uttala sig om vad som fungerar eller inte. Vi ser då ett stort behov av att faktiskt göra den typen av studier som är mer genomtänkta, välplanerade och som också faktiskt mäter beteendeförändringarna och effekterna av dem. Men ändå, majoriteten av studierna fokuserade kring matsvinn. Däremot så finns det då ett stort behov av att titta på andra saker än matsvinn. De var fokuserade på hushåll, där skulle man kunna titta på svinn från butiker, restauranger och storkök. Och de studierna var också utförda i en västerländsk kontext. Om ni vill läsa hela rapporten så kan ni googla Systematic Review of Digital Behavior Change Interventions for More Sustainable Food Consumption för att hitta rapporten. Tack och hej! Ja, Ingela, vad har vi för kommentarer här? Ja, men väldigt spännande. Det pratas ju mycket om att man ska få digitalt stöd för att och som konsument välja rätt och det är mycket sånt. Så att det är väldigt spännande att se om det faktiskt ger effekt och vad är det i så fall som gör att det ger effekt. Så att, ja, finns mer att göra där också. Verkligen. Då rusar vi vidare till den fjärde och sista filmen. Den kommer från Chalmers. Och då hör vi Kristina Liljestrand berätta om forskningen som man gör tillsammans med flera samarbetspartners. Jag heter Kristina Liljestrand och jag jobbar på Chalmers Industriteknik och jag är projektledare för projektet Restauranger räddar butikers överskottsmat som är finansierat av Vinnova. Det är just nu en förstudie där vi tittar på hur man kan ta fram system som både inkluderar bra arbetssätt för butiker, bra arbetssätt för restauranger och bra effektiva logistiklösningar de emellan. Projektet har 2 effektmål. Det första är självklart att vi ska rädda mer mat från butiker men också att de här restaurangerna är med och bidrar till en beteendeförändring hos deras gäster, alltså konsumenterna, så att de ska slänga mindre mat hemma.
Jag heter Paul Svensson och jag är med i ett logistiklösningsprojekt som går av stapeln just nu i Malmö. Det handlar om att ta hand om en väldig massa fin mat som idag inte når marknaden. Jag har ett stort matsvinn i hela världen. Vi har också ett stort matsvinn i Sverige. Och detta måste något göras. Maten är så pass stor del av detta. Förstår vi hur vi löser matfrågan så kommer vi förstå hur vi löser mycket av det. Nu halvvägs in i projektet kommer vi på olika lösningar där vi ser att vi behöver påverka både politiker, staten men även företagare. Och då behöver vi göra det tillsammans. Och tillsammans blir vi mycket starkare än en enskild individ. Ja, Ingela, vad tycker vi om det här projektet? Eller vad har vi för kommentarer här? Vi tycker om alla de här. Det är mer forskning vi är ute efter. Och här ser vi ju verkligen det här hur man tar sig an hela kedjan. Att liksom försöka stötta hela kedjan för att inte i något led ska uppkomma matsvinn. Så det är ju väldigt spännande. Och också titta på konsument, om man kan göra mer kring konsumentbeteenden även här. Jag vill också säga att Livsmedelsverket kommer under hösten att jobba med det här regelverket och vägledning kring donationer och redistribution som det heter. Så även på det, på myndighetssidan kommer det mer kring hur man kan jobba med det här. Mm. Jättebra. Då ska vi hälsa våra tre forskningsfinansiärer tillbaka in i bild här. Se om alla fortfarande är med oss. Vi ska ta lite frågor, tänkte vi. Det har kommit en del frågor om hur matsvinn definieras. Behövs det tydligare definitioner och särskiljningar mellan matsvinn, alltså ätbar mat som kastas, och matavfall, sånt som inte går att äta? Vem av er känner dig manad att svara på den frågan? Ingen av er såklart. Vi ska se. Erika då? Nej, jag tänker att det kanske inte, vi kanske inte känner oss som rätt person att svara på den frågan. Men möjligen så behövs det i alla fall harmonisering av vad vi pratar om. Vi ska se om Ingela kan komma tillbaka in i bild. Kanske Ingela kan svara lite kring definitionerna där. Ja, det var nog någon bra kommentar där om att matavfall och matsvinn. Men vi jobbar ju nu med att försöka få till ett mål för hur mycket vi vill minska, förutom de här 50% som det globala Agenda 2030-målet säger. Så där kommer vi också definiera, för att det inte finns liksom riktiga mål hänger ju mycket på att det är svårt att mäta. Så vi behöver ju definiera och titta på hur skulle vi kunna mäta de här olika fraktionerna då, för att kunna också sätta upp ett mål. Så att vi jobbar på och tänker att vi ska försöka ha ett förslag klart fram mot jul i år. Jättebra. Vi går vidare här med en fråga från Thomas. Vad finns det för statistik för hur matsvinnet ser ut i Sverige? Uppdelat per kategori, kött, frukt, grönsaker etc. Är det någon av er som har koll på det? Vi ska se, Ingela kanske kom tillbaka in här. Nej, det är som jag säger att vi har ganska dåliga underlag. Det finns ju en del, nu tittar jag förtvivlat på om min namne på Livsmedelsverket kan hjälpa mig i chatten med några siffror. Men annars är det som är då svårt. Det är svårt att mäta och vi behöver definiera vad det är vi mäter egentligen för att också kunna jämföra siffrorna. Så att vi får se om det dyker upp något bra i chatten, annars kan jag inte ge något jättebra svar. Yes, då får ni som tittar hålla utkik där. Jag ser att det finns väldigt mycket kunnigt folk i chatten också, så det är roligt att vi är så många som är samlade. Vi har en annan fråga här. Vad upplever ni är den största okunskapen inom området? Alltså vad är det vi inte vet?
Vi ska se om Johan har något svar på det. Nej, egentligen har jag inte det. Jag är ju inte expert inom livsmedelsområdet, utan jag presenterar våra satsningar här som har med matsvinn att göra. Så att jag tycker det är bättre att någon av de andra finansiärerna tar den frågan. Mm. Har Thomas något svar kanske? Om vi får igång ljudet där. Så, nej. Nu hörs du väldigt. Du får nog dra ur headsetet. Nej, egentligen. Egentligen har jag inte det heller. Vi är ju finansiärer snarare än experter på de här områdena. Min bild är väl att det saknas kunskap både här och där, och att det behövs verkligen att se på helheten och hela systemet och hela livsmedelskedjan. Precis, och det var ju också, jag ska se, Erika hade något. Nej, men jag tänkte, det är samma svar egentligen. Jag tyckte Ingela var inne på det i början också, att det behövs förståelse för också hur olika delar av systemet påverkar varandra och när det kommer till matsvinn. Men sen också mycket kring konsumentbeteenden. Men det är bara några inspel, det är säkert många andra frågor som också är relevanta. Vi har fått en annan fråga här. Hur kan vi få till mer forskning som bidrar till att lösa svinn genom samarbete mellan kedjans olika led? Är det någon av er som känner er manade där? Ingela, har du något bra svar på det? Nej, vi har ju sagt att det behövs stort samarbete och fler behöver göra mer. Och jag kan väl framförallt se det i det här uppdraget som IVL har tagit på sig, att försöka få ihop branschen och ha en avsiktsförklaring om vad branschen vill. Och sen har ju vi vår grupp Samma, som också är ett bra forum för att prata ihop sig om ytterligare forskning. Mm. Johan, du hade en kommentar där. Ja, och så uppmanar jag alla då att söka utlysningar och program då som inte specifikt har att göra med matsvinn, men som, där man kan tolka in matsvinn, så att man får en bredd inom matsvinnsforskningen. Vi från Vinnova har ju ingen specifik utlysning just som berör matsvinn, men utlysningar då som gränsar och i viss mån berör matsvinn, att man passar på att söka. Yes, Erika, du hade någon kommentar där också. Jag kan bara hålla med Johan att de utlysningar som vi har öppet nu är ju relevant för i allra högsta grad också. Så att passa på att söka och återkomma med några mer specifika frågor där vi kan försöka hjälpa till att, ja, för att det ska bli lättare att veta vad det passar in och så. Och alla kontaktuppgifter också kommer upp snart i bild här så snart vi är klara. Vi har en fråga till dig Johan här som jag tror vi hinner med angående UDI. Är det utmanande att finansiera 40-50% startupföretag inom livsmedel och matsvinn? Har du någon kommentar på det? Jag förstår inte riktigt frågan, om jag ska vara ärlig, om det är utmanande. Nej, jag får nog definiera frågan lite bättre. Vad menas? Jag förstår inte. Nej, vi ska se om personen som ställer frågan här kanske kan definiera den i chatten, eller om han eller hon vänder sig direkt till dig, Johan, efteråt. Jag ser att vi har redan dratt över tiden lite här, så jag tror faktiskt att det är allt vi hinner med. Men ta gärna chansen och kontakta föreläsaren om det är någon mer fråga som ni som tittar känner att ni vill ha svar på. Och då får jag tacka alla er forskningsfinansiärer för att ni var med oss i webbinariet idag. Jättegivande, verkligen. Tack så mycket. Tack. Så ska det bli dags att runda av. Jag vet att du, Ingela, bara lite kort ville slå ett slag för en konsumentkampanj som pågår om matsvinn just nu. Absolut. Jag blir helt fascinerad över allt som skrivs i chatten. Det är väldigt bra att vi sparar den så att det går att läsa i efterhand och sådär. Jag ska se om det går att... Här.
så är det alltså Livsmedelsverket som har tagit fram nyord på svinniska. Alltså en kommunikationssatsning kring hur vi ska jobba med hushållen för att minska matsvinnet. Så att ni som är med här idag eller ska göra något, ni får jättegärna använda den här kampanjen och göra den till er egen. Så kontakta Livsmedelsverket så får ni lite instruktioner för hur ni kan använda den här kampanjen. Jättebra. Och med de orden får vi nog tacka för oss. Vill du som tittar se det här webbinariet igen så hittar du det senare idag på vår webb. Och adressen dit är landsbygdsnätverket.se/webbinarium. Jag tror vi kan få in länken i chatten där också så kan ni titta på den. Och vill du ladda ner någon av presentationerna så kommer de strax upp i bild. Och innan ni stänger av så vill jag att ni svarar på några korta frågor som är viktiga för att vi ska kunna utveckla våra webbinarier. Det var allt för oss. Tack så mycket.